Nu är vi på station, Lunds centralstation. Här är den andra hissen. Ser vi. Så ser det ut. Och här har vi en moderniserad hiss. Se här inne. Usch. Tittar verkligen här. Ja, jag vill inte stå så nära så. Nej. Det är många som har kissat här. Alltså. Ja. Speciellt igår när det var. Stå till och med där på dörr. Känner att vi tar kiss till hissen också. Oj. Ganska skräpigt där hissen. Det var ju Valborg igår. Så då tror jag att det var många som kom in här och slängde grejer. Spår 2-3. Nej, generik modernisering. Det är det. Så ser hissen ut. När tidigare NC-knappar, när sådana... Våning 0, hörntunnel. Våning 0, hörntunnel.